Så att nu har det gått i kvällens andra lopp. Där startar mitt i banan nummer 5, Rapper Bandman. Snabbt upp på väg till ledningen, följt av nummer 3, CDC's Totte. 5 Rubber Band Man i ledningen, följt av CDC's Totte. Sedan har vi där invändigt nummer 2, Boot Tune Line som trea. På väg fram här via tredje spår, tar sig 7 Nemo Rolls fram som första häst. Där invändigt sedan ett My Little Devil i fjärde par. Följt av 4 White Russian. Kommer här till passering 500 meter, kilometertid 500 meter. Det avverkas på 1.17. Det är nummer 7, Nemo Rolls. Först i andra spår, tagit sig ut från fjärde par invändigt till andra utvändigt. Det gjorde nummer 1, My Little Devil. Ger där sedan tredje utvändigt till 6 Gecko Symbol. Sedan har vi invändigt som sista häst 8, On My Day med utvändiga 9 KY Kratos. Kommer här strax till 1000 meters passeringen, bestämmer i täten, det gör nummer 5, Rubber Band Man. Som börjar sitt första varv alldeles strax, gör det där, då stannar klockan på 1.18 blankt. Med dryga kilometern hem då, det handlar alltså om kvällens andra lopp, så gott som sida vid sida här inför slutrundan. Nummer 5, Rubber Band Man, tillsammans med utvändiga 7 Nemo Rolls. I andra spår sedan ett My Little Devil som tvåa. Där invändigt har vi 3 CDC's Totte. Tredje par för 2 Boot Tune Line med utvändiga 6 Gecko Symbol. Fjärde par 4 White Russian med utvändiga 9 KY Kratos. Sedan provar 8 On My Day där nere i kön. Sedan kommer här ut på den sista botten långsidan. Alltjämt sida vid sida nummer 5, Rubber Band Man. Med nummer 7, Nemo Rolls. Uppvaktandes här på utsidan. Ser väl ut att ha ett litet övertag i alla fall när nummer 8, On My Day. Tar sats djupt nerifrån kön. Får svaret av 9K i Kratos som är i tredje och fjärde On My Day. Ut till angrepp nu också nummer 1, My Little Devil. Huvudets försprång i andra spår för 7 Nemo Rolls. På invändiga 5 Rubber Band Man. Där bakom finns ett My Little Devil i tredje spår. Och i fjärde, femte spår kommer 8 On My Day. I invändigt här vid upploppets början Rubber Band Man. Utvändigt har vi hela tiden nummer 7 Nemo Rolls som har kopplat greppet. Kan han stå mot de utvändiga nummer 1 My Little Devil som kommer närmare. Ett My Little Devil. Här kommer också längre ut i banan nummer 9 KY Kratos som hårdnar till här sista biten med nummer 1. My Little Devil.